Kör du mycket bilar. Ja. Kunde vi inte typ kört så här Bahrain? För vad så härligt hade det varit. Ja. Det hade varit något. Spa. Ja, jättestor. Nej, inte att komma med Sebbe bara. Det är Sebbes bana. Alla kör gult alltså. Nej, det var bara det. Ja. Emil, som vanligt på alternativ strategi. Glömde man ju tanka ur bilarna. Min alternativa var hard. Oj. Soft och hard. Oj. Det... Ja, min också, men jag bytte. Ja, det lät inte så bra. Nej. Strategi. Ja, nu är vi... Nej, förlåt, jag ska inte prata. Jo, du får prata. Nej. Säg rätt saker bara. Ja, det vet jag saker. Hur ska jag veta det innan? Ja, det kan vara svårt. Var tyst då. Ja, käften, nu kommer jag köra fullgasklocka när jag först ska göra det. Akta bakom mig nu då. Just det, var det du då? Ja, snälla nu i första kurva. Jag har problem att komma iväg. Det brukar vara en lugn. Ta det lugnt nu först, nu tar vi lugnt. Vem är bakom mig, guldbilen? Gissa kockningar som på. Nej. Jag hatar att han lägger i manuellen i början. Åh, det där gick en jävla tur. Fucking no, eller vet du. What? Åh, helvete. Nej, krascha mitt dopp. Va? Va? Vad var det där? Emil bil kör av in och av. Ja, det är han. Ja, AIN är på noll. Vi hörde det här kraschen. Oh. Det gick, det går. Vad roligt att man hörde att Knut kraschade. Åh, men gud. Flera bra det fram. Ja, tänkte att soft skulle vara bra att starta på, men det här är ju katastrof. Helvete, den där jävla AIN, var han en slö? Ja, jag måste om honom fort. Nej! Det är så lätt att köra om på den här banan också. Aj! Ja, fick mannen. Sorry. Det var den här då. En go bit. Jag tror inte jag körde in i alla fall. Oj, no, shit, nu är den slag. Det hade en atombomb hos en och två. Nej, där fuckade jag framvingen på AI. Aj. Han trycker mig. Nej då. Oh. Jag vill stoppa. Vem var det som var AI? Emil. Knudsen. Oh, jävlar! Sorry. Oj, vad skönt. Tack, det där var nära. Och jag har ingen vinge, så jag hade inte kunnat ta den där svängen ändå. Oh shit, här flyger i delar. Ja, han körde in i mig också, Emil. Tappade också vingen. Kul. Ah, det går fan inte att köra den här banan utan vingen. Men gasar och Jim. Kör du skopan, kör om. Kör så fort jag kan. Ja. Knut, jag ska in i pitten, jag ska byta vinge. Svart ett DRS. Jag kommer aldrig släppa förbi det nu. Ingen safety car. Inse att det ligger. Säg mitt stall att jag ska använda mina overtake button, men det går ju. Nej, jag kommer nog få hårda däck. Ja, det här blir också. Fan, det är ju kö inne i pitten, vad i helvete. What? Vad står kö för? Omkörde pitta. Va? Så där har jag fått i pitten en gång. Fick så vänta på en. Vänta 5 sekunder. Hej då, Noel. Vi hörs. Ja, men jag tar det lugnt. Jag kommer ändå ta det i broms. Kolla hur jag kommer kapten nu igen. Okej, DRS is now.
Kolla här igen, Annika. Wow, jävlar. Ja, nu är det Jim. Fuck you. Vad är det blivit? Eller skutta, förlåt att jag skrek. Ja, men hålla nu, det är 20 varv, det har jag aldrig gjort. Nej, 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 nej! Nej, vad fan är det för jag? Solid. Ja, det var det. No. Hockey! Säg inte kar 1. Kan vara i helvete. Ah, oj, oj. Jag försökte för det. Oh, så nu skulle man ju pittat. Nu skulle man ju pittat. Alla jävla flashar ju. Ihop ett varv där vid. Oj, där stod den. Oh. Var det jag eller? Nej. Ja, du körde sönder min. Ja, du körde sönder ganska många vingar tror jag. Datorn kraschar ju, bara lag. Är någon som vill ha en billig dator eller? Vi hörde det, din dator låg jävligt fullt. Ja, nu kraschar. Vad fan fick jag en drive-thru för? Nej men, vad är det som händer? Ja, nej då, jag orkar inte kolla med hela racet grabbar. Jag åkte ut för tidigt. Ja, det gör det mest. Hejdå, hejdå. Hejdå. Hur kommer jag in i det här nu då? Ja, om någon invitar dig så kan du få din plats igen. Jag kan nog skicka en invite, jag tycker jag. Nej, det kan jag inte. Det kan jag. Nu fick jag något. Jag är ju spectator, jag bara... Oj, kul. Vilket jävla skit. Ja, mitt fel. Alla bor. Är du också ute? Ja, det vart så då. Det är mitt fel. Jag blev säkerhetsbilen här plötsligt. Mm, den får jag. Ja, stod still. Ska jag för det? Ja, vad fan. Varför kan jag inte ta kontroll? Spectata nu. Nej, jag kan inte ta kontroll. Jo, hitta din gubbe. Hela varv till. Ja. Det är rött på take control. Nej. Varför är det så för? Kolla om du hittar några andra namn. Det har ju dykt upp AI-namn. Alltså, eller är det den du är på? Och det är inte bara för att det är safety car, eller? Så måste det vara. Åh nej, Gurra. Du får inte ta en drive-thru under safety car. Nej, det får man ju inte. Inte. Sorry. Ja, det är ju första gången jag får en drive till, så jag har aldrig tänkt på det, men... Där, oj. Vi får väl se vad som händer. Men var det man skulle ta för 100 spänn, eller? Ja, det är sämre. Det var inte bytt tecken, ja. Då kan jag inte släppa för bilen som är bakom mig heller, va? Nej, nu är det inga omkörningar. Jag har gått riktigt till kanan. Vem var det? Det var jag. Ja, så där ja. Och då kan man inte ta kontrollen i safety. Det måste kanske vara så. Nej! Fy fan vad svettig jag vart när jag försökte få igång skiten. Alltså, tokdog den eller hängde den så? Ja, alltså jag sitter här med luvan uppdrag. Jag frågar mig inte hur jag är klädd, men alltså jag är så jävla varm. Och så har andra skärmen inkopplat. Den var svart. Allt huvudmenyn låg på alltså, andra skärmjäveln. Slocknade den bara? Ja, det börjar tjuta som en jävla kulspruta i hörlurarna här. Ja. Snart tillbaka. Ja, duktigt att ta en track limit så här vid när man... Jag byter däck vid nästa safety car. Och du tar inte ens pitten? Nej, jag gjorde aldrig det. Men herre Jesus. Det kommer ju bli tre safety cars till. Ja, min dator ska väl krascha två gånger till kanske. Är det här kön eller? Med morfar och Knuds? Jag tror det. Ja, kan. Jag har ingen safety car framför mig i alla fall. Nej, men nej, vad fan är bilen? Det är bara jag som är så långsam så jag kör om ni behöver. Hur många är vi? Jaha, nej vi får inte köra om. Det är bara att köra på. Ja, jag väntar på alla här. Mm. Ja, jag är bakom dig. Men safety car syns på kartan ju. Mm, gull.
och så färskar lite orange. Mm. Och så är jag turkos. Men jag får inte köra om, eller? Nej. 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 Ja, gött. Men, och, ni kanske sagt det, men sen så när vi är i kön, då brukar vi köra i, men det... Ja. Ja. Fan, att det är fast inte svårt att köra långsamt. Ja. Ja. Ja, får nog dyka av här. Fast Färsken, du kör ju liksom bara guld. Jag håller ju fortfarande mitt tema på bilen när jag kör guld ändå, liksom. Okej. Jag känner att om man får pris för bäst design, eller? Aldrig. Larsson då, förresten? Nej, han har inte varit med den här säsongen. Du har hört någonting från han nu sedan han gick på sådana. Och då är det min AI som försöker komma kapp nu, är det? Ja, det är din AI som är. Men vad skönt att du inte kan joina igen. Nu kan man pausa, tror jag. Emil, du har inte heller pittat. Nej. Inte så jävla konstigt. Ja. Tänk om alla DNF-ar förutom Knut sa i. Win. Det finns typ en AI kan ju inte DNF-a om inte någon annan känner den typ. Jo, de kan göra skit. Jo, de har kört ut. Mm. Bakdäcken är ju isblå här. Är det dags? Mm. Om du pausar när vi ligger så här i kön, då håller AI:n däcken varma åt dig. Jaha. Så att pausa bara och låt AI:n köra. Men var det dags att köra nu? Ja, men nu ja, är det fast, dags. Ja, precis. Inte nu. Om du håller... Vem är jag bakom mig? Det är jag. Jag håller till vänster där vi startar så får du sticka iväg. Mm. Men gud vad trevligt. Man tackar. Nu får du attackera den här Knudsain. Ja, för fan. Han tryckte ju mig förra gången. Ja. Han var uppe i nu, Emil inne. Ja. Han kör. Okej. Okay. Tryck jävlar. Honom ändå. Mobilen din är hel och det är det som är sjuka. Tryck 2-3 stycken och under. Ja. Emil. Det där stod jag i backspegeln. Åh, så kommer den opportunisten här också. Jag har fortfarande drive to lugna dig. Okej då. Jag måste göra någonting. Har du väl liv fortfarande, Johan? Jajamän. Jag kanske kan... Fortsätter grabbarna så här kanske det blir lite poäng idag i alla fall. Ja, ja, det är det som är min förhoppning. Slow and steady wins. Nej. The race. Ja, vi tar väl den då. Oj! Här står Hank. Nej! Nej. Ja, jag vet inte vad... Jag sitter är fast. Är det matkropp? Och så fick jag en varning! Du kan ge mig en höll din bil där. Nej. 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 Ja. Vingen ser ju hel ut i alla fall. Ja, men den är gul. Bakvingen är röd, ja. Och det kunde man inte göra något åt, va? Nej, röd bakving är jobbigt. Ja, vad kul. Oj, nej, ja, det var min andra ving. Uppförsbacken nu. Ja, nu svänger inte bilen så mycket. Vad hände, Emil? Vadå? Det var du som... startade alltså, där kändes det som. Ja, det var en blågul bil som backade. Ja. Och då hamnade på sig snedden. Hej. Så då tänkte jag, men här smiter jag in dig. Ja, det var jag som small i vägen. Jag tappade hjulet. Det blev ingen safety. Efter mållinjen. Vad sjukt. Alltså blev det ingen? Vad händer? Han ligger på första kurvan. Alltså. Helvete. Det är bara yellow flag. Går det att ta sig förbi honom?
Ja, ja, men håll till höger. Nu har han ditt spånat, tror jag. Ja, okej. Han ligger mot väggen. Ja, nu har han ditt spånat. Alltså, jag var en meter från att hitta där. Ja, ja, men... När alla sa... safety guard. Jag är inte säker på att det skulle bli det där. Det kom ju upp någon text, men jag hann inte se den. Stod retire bara. Oh. Johan, vad var det du sa? Slå en steady. Ja, jag fick lite högmål. Kanske det var Johan som sa det. Jag har hört. Det är nog dags att lägga på sig ett par till timmar i det här spelet, tror jag. Jag tror upp i, vad är det här nu? Det är min tredje tärn, kanske. Och hälften av dem är videosekvenser. Ja, precis. Följt andra spelare. Oop, hallå. Ja, då pajar man igen. Kan du göra något åt Sebbe, Noel? Nej. Jag var precis nära på att dö, så att nu har han fått en liten, lucka här. Sebbe, kan du göra något åt Noel? Nej. Kan någon göra något åt Gustav som kommer i 110 bakom en? Fan. Jag kommer. Örtikanen fort som fasen nu. Oho, vad sånt här är läbbigt alltså. Nej, kolla. Så fort man trycker på gasen ur kurva utan bakvingen så bara släpper. Är det gul flagg nu? Nu kommer jag. Wow. Oh, jag tänkte ta dig på höger. Vad fan ska man göra utan bakvingen? Det här är... Ja, jag bröt faktiskt i torsdags. Det var helt på himmelen. Det gick inte att köra. Framförallt under inbromsning var den ju helt skitsig hela bilen. Men... Ja, visst. Men tar du dig i mål så är det mer poäng än DNF, så det är bara att... Ja. Rulla långsamt i mål, vet du. Slår i alla DNF-arna. Det var mer det att man bråkade. Hur man än gjorde så stod man ju på tvär när någon annan kom. Ja. Så man kände som att man förstörde alla andras race. Men det är spänning. Vilken månad är det på torsdag då? Du. Nej, men titta igen. Står i Discorden. Ja, Silverstone va? Eller? Ja. Ja, man får sätta sig alla på den då. Tappa 4 sekunder på Gurra varv alltså. Hörs. Ja, jag har förstört min samling igen så att det... Ja, det är bra. Jag har inte bytt tecken än. Just det, hur lång tid tar ett pitstop? Det kommer bli en till safety car. Långt fram ligger de då? Ja, jättelångt fram. 15-18 före mig. Sjukt långt fram, så jag kommer aldrig näka upp. Där ja. Du är en sekund efter mig ligger du, Göra. Okej. Men du har bytt Nord. Ja. Nej, ja. Nej, ja. Kyligt. Men jag skulle behöva byta en gång till, för den safety car hade ju varit bra. Jag kommer nog ordna en alldeles strax, för nu börjar det bli jobbigt att köra på riktigt. Överlev. Ja, men ha så kul då. Men fan. Hejdå.
Potion? Potion? Nå låg något blått på backen. Ja, det var en frambinge. Ja. Den svänger inte alls, den här bilen. Kom här på innen. Byt inte det gula däcken. Åh, oh, de byter till gula. Vilka jävla... Vad händer? Nej, men vi kör väl ett par varv till på gula då. Alltså vad jävligt trött jag blir, vet du, på det här jävla... Vad ställer du in att du vill ha? Ja, men jag vill ha nya däck. Men då får jag ju gula. Ja, men varför säger du inte att du vill ha någonting annat än det du har då? Att jag försöker köra banan här. Jag fastnar, jag fastnar. Jag har fastnat. Blir det en safety car ändå? Nej då. Jag snurrade. Gud vad dåligt. Jag har trasig vinge. Vill du byta? Hade du penna alltid i skolan? Nej. Nej, det var... Gurra. Jag tyckte det stod två hade penna alltid. Jo, jag och det är någon till som har. Oh. Jag har penalty också. Ja, lite track limits där nu när man inte kan bromsa längre. Jag kör pit igen nu då. Ja, det är knut. Inga nya medium nu kanske? Ja, men nej! Slira igen! Hejdå! Kommer någon här? Så jag kan backa. Oh, hej, hej. Ja. Ja. Jag står bakvingen, alltså vad fan. Ja. Ja, det var precis det som hände mig med. Jag backade in i väggen och så var den bakvingen på. Ja, det går liksom inte att göra så mycket. Ja, nu är Noel bakom mig. Gurra, vad erbjuder du? Nej. Nej. Jag tror inte jag kommer i kappen då, alltså. Jo, du. Jag liksom fixar det, vet du. Men han tar i skopan också. Nej. Han är ingen hot. Nej, han är ju skopan skyldig. Alltså, man får ju damage överallt. Alltså, vad är det som händer? Jag snurrar hela tiden nu. Mm, du börjar bli för stressad, Färsking. Nej, jag körde bättre med gula däck. Har du så oft? Ja. Ja, jag körde också bättre med gula. Det var då det gick åt helvete. Mm. Jävlar. Så sabbar jag vingjäveln ändå här då. Vilket. Alltså varje kurva släpper. Släpper direkt. Ja, men det är ju den där jävla bakvingen. Ja, tre sekunder också. Alltså är det tajt. Det här går inte. Kör om du som kommer. Ja. Helvete vad svårt. Jag tänker när nästa riktiga säsong. Nu när det var så många, blir det teams då eller har vi tänkt mer på det? Tyst Noel, jag tänker inte på sånt just nu. Okej. Wow, jag sitter och tänker på det och liksom jag skulle kunna varit med Jim. Fresking och Knut, Opan och Gurra. Och nu no. Vänta, jag låter mig tänka lite till. Ja, släpper dig med det, ja. Jag fattar inte vem... Är det jag som har blå flagg? Nej. Får köra väldigt sakta då alltså. Ja, så in i helvete sakta. Ja,
och aldrig gå på gas. Ja, jag kommer här på ytten. Hej. Nej, så studsar i väggen. Jag går på dass och låter Arin köra lite. Ja. Mm. Skadad bakfinger fick jag i... Vad var det? Skopan när din AI körde på mig. I Saudi. Ja, och jävlar vad det var helt omöjligt. Ligga fram ving utanför skogen. Oj. Såg inte så kul ut. Vad är det jävla fridefärsning man hade? Det hände inget när jag svängde. Kör av då. Ja, jag är inte där än. Så får jag en varning. Jag kunde inte göra det. Jag slår mot väggen. Ja, du kunde bromsa lite. Där då. Jag får ingen sekund, eller? Nej. Jag måste in och byta ut den här skiten. I framvingen också. Alltså grejen är ju att... Tre med skopan är lite för nära mig. Jag hade hunnat tagit på mig på soft och försökt få ett fancy snap. Det tror jag, du har ju ett pitstop mellan oss. Men tyst, ja, men nej. Där har du sagt förut, skopan. Och nej, jag tyckte... Jo, men då går om utrymme. Har du penalty och Knuds? Ja. Visst, vet du. Mm-hmm. Snart en dubbel. Använt mina batterier någon gång typ. Jo, när jag försökte hänga på det här, så inte använder jag. Men jag är liksom 100, är jag 90 har jag. Mm. Alltså det är så jävla läskigt att använda batterierna på den här banan alltså. Kör av en gång, sen går allt åt helvete. Jajamän. Kedjereaktioner. Jag håller undan här nere i tunneln. Yes. Tackar. Nej. Tackar. Nej. Håll upp. Han kör ju ifrån. Har jag någon bakom här eller? Ja, jag kommer. Fy fan vad hemskt att köra utan bakringen, det var det bästa jag var fan. Aldrig hänt innan. Men i de gamla spelen kunde inte det hända här, eller? Tänk. Ingen aning. Åh, vad kul det är att ha dig tillbaka nu, Noel. Mm, jag vet, tack. Kul och... Hej, jag är bra. Ja, men det är Monaco, allt kan ju hända alltså. Ren skicklighet. Tvåa, fy fan. Jag vet inte du för det, Knut. Blåsa han av den. Ja, men... vad heter det? Jag hade ju vunnit om inte min dator hade kraschat. Ja, just det. Just det, så är det. Mm. Oj, nu sladdar jag. Och så tappar jag framvingen. Helvete. Har jag ett varv kvar, va? Ja. Där. Det var fy fan. Ja, bra kört. En riktig bana på torsdag då.
Mm. Eller Silverstone. Den hängde. Vad var det? Håkan. Och så, vänta, var morfarn? Var det Johan? Det är jag, ja. Jajamän. Och så, vad var tanken, så att säga? Tank. Ja. Henrik, så vi. Just det, Henrik, just det. Ja, oh, mitt. Kolla! Oj, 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 oj! Tröstpris, tröstpris. Var det värd den skopan ens, eller? Det tyckte jag. Nej, precis. 82, eller vad fan det var? Kolla, bara ta selfie där, ba. Ja, tryck nu. Fan. Jag vill titta på mig själv. Nej. Oh, det är så varmt här uppe så jag håller fan på träks. Åh, vilken ångest. Kolla där, poäng. Etta. Mycket poäng då? Ja. En massa. 21, eller? Nej, men vad ska jag säga? Alltså nu, jag känns att jag har... Har ni några kompisar, ni nykomlingar, eller? Bra. För att vi har inga kompisar, vi som är här uppe. Noel har inga kompisar. Ja, mamma. Ja, men jag kanske kan hitta en eller två smålänningar. Ja. Jag tänkte, följt grid på Monaco. Oj, oj, oj. Alltså det var ändå betydligt bättre. Förra säsongen var vi tre som gick i mål, så att... Oj. Ja, det var inte så många safety cards heller, eller? Nej. Nej. Men den går upp.